Nej, men vad är syskonkärlek? Men det är att man har ett speciellt band, typ. Oj. Jag fastnade där. Jag är lilla syster. Varför säger jag inte syster? Ja, men du vill ju påpeka att jag är din lilla syster. Men det har ju suttit kvar så länge. När jag var liten. Alltså att jag säger lilla syster. Du är ju min lilla syster. Du är min lilla gull. Ja. Ja, men det var ju länge sedan du blev arg på mig. Jättelänge sedan. Jag kan ju typ bli lite småirriterad på dig ibland när du gör grejer. Ja. Men Ellen, lägg av nu. Mm, så säger du då. Mm. Lägg av nu. Och sen, men sen när du var 19 och när jag var 21 och skulle köpa ut, då tjatade ju du på mig. Eller du sa ju ofta så här: Ellen, jag ska på fest i helgen. Jag tänkte bara om du kunde köpa några cider. Nej, det kan jag inte göra. Och du är så jävla. Varför jag sa? Men så här, då drar jag upp till Vannalaplan och köper en 70. Eller vad ja, händer det? Då drar jag upp till Vannalaplan och köper en 70 då. Är det bättre? Men gör det. Ja, men gör det då. Nej. Nej, det vill jag inte ha. För jag vill inte ha så starkt. Men nej, men då får du väl du lösa det på egen hand. Jag tänker inte köpa ut. För mig så var det ju bara så här. Jag skulle ju aldrig vilja ha på mitt samvete att något... Om något skulle hända med dig när jag vet att jag har köpt ut. Mm. Alltså, aldrig i hela mitt liv. Nej. Nej, och det förstår jag nu. Det förstod jag inte då. Nej, då var vi bara arg. Ja, gud ja. Ville ju bara ha lite alkohol. För mig så har det ju varit väldigt skönt att ha dig typ när jag har varit ledsen med alla mina killar. Och jag för då har jag ju åkt hem till Vingåker. Mm. Och då har vi alltid hittat på någonting kul att göra. Ja. Men att man känner sig... Jag har känt mig så himla trygg, liksom. Mm. Men alltså, jag har ju alltid tyckt att det var skönt att ha en syster som man alltid kan prata med. Det har ju alltid varit så. Just nu på senare tid har du blivit väldigt så här stora systrig. Mm. Eller vad man ska säga. Mm. Ta hand om och är så här... Kan man bara... Har jag inte bara varit stora syster innan? Inte på det sättet, tycker jag inte. Nej, men jag har nog blivit mer sådär att jag är mer rädd om dig på något sätt. Att jag känner liksom... Ja. Fast jag har ju varit det, men kanske inte så här. Jag har nog för mycket att tänka på själv, tror jag. Mm. Det var mycket som har hänt varje dag. Min spontanitet. Ska du inte hjälpa mig att tvätta fönstren nu, Kajsa? Mm. Det är dags nu. Rafsa te. Rafsa te lite. Rafsa. Kan du ge mig trasor?